Ett sjukt lejon. Ett lejon hade kommit till de sista dagarna av hans liv och låg sjuk till döds vid mynningen av sin grotta och kippade efter andan. Djuren, hans undersköttar, kom runt honom och närmade sig allt eftersom han blev mer och mer hjälplös. När de såg honom på väg att dö tänkte de för sig själva: nu är det dags att betala tillbaka gammalt agg. Så valuken kom fram och körde på honom med sina betar. Sedan slog en tjur i honom med sina horn. Ändå låg lejonet hjälplöst framför dem. Så åsnan, som kände sig ganska säker från fara, kom upp och vände sin svans mot lejonet och sparkade lejonet. Detta är en dubbeldöd, morrade lejonet. Berättelsens underväsning är: bara fegisar förolämpar en mritte på toja tri lejonkungen.